Joakim Karlsson gör en prickfri insats i en ovan och ny roll som mittback när Gisöda slår serieledaren Örebro med 2-0. Hur skön var den här segern? Ja, väldigt skönt, det är som du säger serieledaren. Alltså det smäller högt faktiskt. Ni gjorde en bra match från början till slut. Kände ni en hotade på allvar någon gång egentligen? Nej, jag tycker vi har rätt bra koll på dem faktiskt. Jag hörde att de fick 4 skott på mål, bara det får ändå se som godkänd mot serieledarna. Vi har bra koll och det är hela laget som kämpar, det är bra. Hur viktigt var det här att få den här starten på höstsäsongen? Det vill ju alla lag ha, så är det oavsett om man ligger i toppen eller botten. Och det är skönt att slå serieledaren, det ger självförtroende till oss. Varför vann ni då tror du? En väldigt bra laginsats tycker jag. Det är ingen som viker ner sig och sen lite ny energi, en ny spelare och sådär. Och Helge är väldigt bra i målet också, så det är laginsats. Och var spelar Joakim Karlsson nästa match i laget? Det får vi väl se vad Mats sätter mig, men Kalle och André de är givna där bak tycker jag. Så det är defensivt kanske, men Fidde är en bra match också så vi får se. Tack så mycket. Tack.